Vi startade Kang för att vi ville ge skidåkare en anledning att bry sig om sina stavar. Såg inte att skidåkare brydde sig lika mycket om sina stavar som resten av sin utrustning. Vi fokuserar väldigt mycket på designen av produkterna. Och det är dels från ett funktionellt perspektiv. Men sen jobbar vi också mycket med hållbara material. Så till exempel bambu, organiskt, linfiber istället för kolfiber, också ett organiskt material. Älgläder och helt enkelt material som är mycket bättre för miljön än vad som finns på marknaden idag. Men som en liten aktör så finns det ju jättemånga utmaningar såklart. Varenda del egentligen på en Kangstav är ju skräddarsydd. Vilket innebär att vi måste liksom sourca, tillverka enda liten komponent. Och en stav har ju många mer komponenter än man faktiskt tror. Det är ju skalfördelar som gäller, så vi brottas hela tiden med den utmaningen. Vi försöker ha en så hållbar stav som det bara går. Och våra tankar, eller man tror ju lätt att det finns hur mycket material som helst att välja mellan som är miljövänligt. Men när vi väl kommer till krita så är det ganska komplicerat faktiskt. Så därför har vi nu ändrat om lite och satt oss själva i förarsätet av utvecklingen av nya material. Drömmen som vi har om några år är väl att vara en riktigt etablerad spelare på världsscenen egentligen och finnas som ett valbart varumärke överallt och som folk verkligen känner till och som vet vad det står för. Så här kommer inte alla välja oss, men vi tror att de som är medvetna och verkligen bryr sig kommer välja oss. Man vill också tänka på att inte bara jobba med stavar utan andra produkter också som stämmer in med Dover filosofi att det ska vara väldesignat och med hållbara material. Det finns många andra produkter som kan vara intressanta där. All right.